Ja, det blev en ganska skön kväll här till slut. Vad säger du om matchen som den blev? Jag tycker vi har en bra match. Vi är ju faktiskt så bevisar vi något nu som vi inte har gjort på länge. Att vi kan spela stabilt bakåt och inte släppa till någonting. Och jag tycker Tellan gör en supermatch och håller tätt och tar alla första skott. Och till och med tar några andra skott också som stod ut på returen. Så han gör en supermatch samtidigt som jag tycker vi har en bra stabil bortamatch också. Mm. Man kan ju prata om att ni inte gör mål under ordinarie tid. Men hur skönt är det just att faktiskt hålla nolla? Det är grymt skönt. Nu känns det som vi har gjort lite allting. Vi har vänt matcher och vi har kunnat hålla ledningar och nu hålla nollan också. Liksom. Så det känns grymt skönt och vi tycker vi bevisar laget varje dag att vi gör bra saker och att vi fortsätter ta steg hela tiden. Vad säger du när ni kliver in i förlängningen? Vad går i huvudet då efter 60 minuter 0-0? Nej, men det är ju klart att vinna matchen. Samtidigt måste man spela disciplinerat och hålla bakåt och samtidigt våga gå framåt när tillfället ger. Så jag tycker det var väl fram till sista minuten så var det lite sådär, men jag tycker lika bra där att vi tar lägen när vi får dem och backa hem när vi behöver backa hem. Skönt. Sen straffen då, var det klart att det var du som skulle slå den? Ja, jag fick reda på det vid straffarna här så ja, när förlängningen var slut där, så det fick jag reda på att du skulle ta tredje straffen. Och hade du det klart för hur du skulle lägga straffen? Ja, det hade jag ungefär. Det så det har sett ut ungefär. Det är väl ingen idé att kanske dribbla när det är så dålig is. Ja, det var svårt att lägga straffen annars. Ja, de ställde sig upp pucken där lite i början tycker jag. Och det var skönt att de låser ner precis innan jag skulle skjuta. Så det var skönt att kunna trycka dit. Och hur beskriver man känslorna efter det här när man kommer ut från isen och får jubla med grabbarna? Nej, men det är skönt. Det är skönt att få en bortavinst och kunna bygga på det här. Och vi måste ju ta poäng här och det är det vi strävar efter hela tiden. Och tycker vi har gjort det bra här mot slutet och vi måste bygga vidare på det här.